Ja, idag är det inre tjänst kan man väl säga. Vädret utanför är inte särskilt lysande. Och till och från så behövs det ju göra saker och ting inomhus också. Så idag ska vi ägna oss åt lite bakning. Och jag brukar göra en alldeles särskild. Ett särskilt bröd. Det är ett slags små portionsbröd som bygger på ganska mycket råg och surdeg förstås. Och normalt så brukar jag blanda råg med vanlig vetemjöl. Men idag så ska jag testa att använda dinkel istället. Så att, ja, vi kör igång. Och jag nämnde surdeg. I och för sig, det är ju så att surdeg, då kanske man inte brukar ha så mycket jäst. Men jag tar för säkerhets skull lite jäst också för att vara på den säkra sidan. Så vi börjar väl med jästen och tillsätter den. Och hoppsan, det får lite hit och dit det. Och sen tar vi och tillsätter vätska och det blir ju då vanligt vatten förstås. Och jag brukar baka på och använda mig av 1 liter. Så då kör vi väl lite 1 liter lite ljummet vatten. Där har vi 1 liter. Och då ska vi ta och blanda jästen med vattnet. Och här har vi då surdegen som nu har fått stå inne i rumstemperatur sedan i morse. Och jag kan säga att det doftar alldeles sagolikt gott om den här surdegen. Alltså jag har en sån här burk som jag blandar vatten och företrädesvis är det grovt rågmjöl som jag gör min surdeg av. Nu ska vi tillsätta den. Tar en ganska rejäl laddning. Så där någonting. Så. Och sen då är det ju så då att nästa steg blir att fylla på och ge den här lite ny grovt rågmjöl så att surdegen kan fortsätta att fungera. Vad mera ska vi trycka dit? Jo, jag brukar ha lite rågflingor som jag skållar först. Alltså jag använder hett vatten och det brukar vara ungefär 1 deciliter. Nu var det lite dåligt med rågflingor i bakskåpet. Så jag fick ta rågkross istället. Och för att inte det ska vara alldeles för varmt så har jag ställt ut det utomhus för på nedkylning. Så jag ska gå och hämta det nu och sen så tar vi och tillsätter det också. Ja, här har vi då rågkross och rågflingor. Så att det tillsätter vi också då. Så. Ja, sen kan man ju ha diverse godsaker i den här de tilltänkta bröderna. Men jag brukar faktiskt ha lite mörk sirap. Så jag tror vi använder oss av det. Här har vi sirapen som vi tillsätter. Och kruxet är ju förstås med min bakning att jag har inga fastställda mått annat än att jag utgår ungefär ifrån 1 liter vätska. Så annars blir det lite mer på känn som jag trycker i saker och ting. Där har vi ungefär 1 deciliter av mörk sirap. Och nästa steg kan ju vara, om man nu gillar det, då kan man använda russin i. Och jag gillar det, så jag brukar använda russin. Så jag kommer nu att gå och hämta det och tillsätta. Här har vi russinen.
russin. Och hur mycket russin ska vi använda? Ja, det kan vara en ganska rejäl laddning faktiskt. Åtminstone någon 1,5 deciliter tycker jag. Minst 1 deciliter. Hoppsan, det där blev lite mycket. Men då får vi ta det. Tar mjölet. Jag börjar med rågmjöl och jag använder mig av grovmalet rågmjöl. Då får vi tillsätta lite grann på känn. Sådär. Vi kan ta en lite grann vetemjöl. Men huvudingrediensen efter rågmjölet blir alltså dinkel den här gången. Och det är så när det gäller dinkelmjöl att man får vara lite försiktig så att inte degen blir för hård. Därför att dinkel har en tendens att suga upp väldigt mycket vätska. Och man vill ju inte ha för hårt bröd förstås. Det här är alltså ekologisk dinkelmjöl och det är fullkorn. Ja, lite mer dinkel får vi spytta i allt. Lite olja är ju aldrig fel. Jag brukar använda lite olivolja. Vi tar väl ungefär 1 deciliter. Så där någonting. Så. Och sen så måste vi väl förstås ha lite salt i. Det är ju trots allt matbröd det här som det ska bli. Lite mer dinkel. Nu kanske någon undrar varför bakar man inte med enbart rågmjöl då? Ja, det är ju så att rågmjöl har väldigt många goda egenskaper och det påstås vara väldigt bra för magen och maghälsan. Men bakegenskaperna är lite knepiga. Brödet jäser inte upp särskilt märkvärdigt, de blir platta och kanske lite hårda. Och då måste man tillsätta ett mjöl som innehåller gluten. Och både vetemjöl och dinkel har ju den möjligheten. Så det är därför man kombinerar. Jag tillsatte nu här senast, det var vetemjöl. Lite till vetemjöl. Därför att ja, det gäller att se till att man får upp bakegenskaperna på den här degen. Nå, har vi fyllt på nu allt som kan tänkas behövas i den här degen? Nej, vi har faktiskt en liten grej kvar som vi ska sätta till. Jag ska stänga av så det blir lite lättare att prata. Bakkryddor brukar jag använda. Och då har vi en liten kvarn som jag brukar använda mig av. Och mala. Jag har alltså hela bakkryddor. Men det är ju nästan, eller det är ju så att det är bättre om de är malda. Vad ska vi tro att det där blev kanske en matsked. Så där. Det får duga, säger vi. Ungefär en matsked. Eller kanske något mindre. Det är nog inte mer än 2 teskedar. Så där, nu börjar vi ha allt som vi ska ha i degen. Men jag ser att den är fortfarande för lös. Så vi får nog tillsätta lite mer dinkel. Annars blir det omöjligt att baka ut. Så där kan vi prova.
Ja, jag tror nästan att det börjar räcka nu med mjöl. Vi ska nog inte ha för mycket mjöl i, för då blir det för hårda bröd. Och det är ingenting som är intressant. Ja, som man ser så är det ju faktiskt väldigt löst deg. Ja, det var väldigt löst det här. Kanske en liten aning till. Så. Bättre det än att den blir för hård. Så. Ja, nu vidtar nästa del i bakprocessen, nämligen jäsningen. Nu får den här degen jäsa. Ja, eftersom att den här degen ska jäsa så pass länge så är det väl rimligt att vi täcker den. Att jag täcker den på något sätt. Och jag brukar använda mig av plastfolie som är tätt och bra i det här sammanhanget. Så där! Då står degen ute på jäsning och det är tidigt på året och vi kan mycket väl få minusgrader på natten och då lyfter vi in degbunken och ställer i kylskåpet istället. Ja, dag 2 av Rolands bakskola. Nej, det här är ingen bakskola utan det är bara ett alldeles vanligt försök att producera lite eget bröd. Och det kan man ju prova. Igår satte vi degen och den har fått vila först ute i +4 och sen i kylskåpet i ungefär samma temperatur över natten. Och nu är det dags att se hur den här degen uppför sig. Och jag är, som jag sa tidigare, väldigt osäker på hur det här resultatet kommer att bli. Helt enkelt av den anledningen att jag aldrig gjort det här brödet tidigare med just dinkel som huvudingrediens tillsammans med grovt rågmjöl. Så att, men någon gång ska väl vara den första och man måste ju prova. Vi ska börja lite grann med att göra ordning plåtar. En bra botten på plåten är sån här bakplåtspapper. Då behöver man inte vara orolig för att brödet ska fastna. Det kommer det inte att göra. En omisskännlig doft av surdeg möter en när man häller upp ur bunken. Och det är ju absolut inte fel. Det är ju själva tanken med hela brödbaket att det ska vara surdeg. Ja, det pratas ju mycket om surdeg. Lite hit och dit. Och då kan det ju vara intressant att veta vad är det som gör att surdeg skulle vara bättre än någonting annat. Ja, jag har faktiskt kollat upp det där lite grann. Och jag tänkte dela med mig av det som jag har kollat upp. Och nu för säkerhets skull så har jag tagit det på skrift. Så jag har det framför mig. Och då är det så här att surdeg är ju egentligen, ja, det är mjölksyrabakterier som bildas. Och det innebär att
surdeg är bättre för magen. Det bryter ner gluten, vilket gör det lättare för magen att tolerera och att smälta. Och många utav våra olika korner, mjöler, innehåller fytinsyra. Och det är också lite bökigt. Det blockerar kroppens förmåga att ta upp mineraler som järn, zink och kalcium. Så då vet vi det också. Och surdegsbröd har ofta ett lägre glykemiskt index, GI, än bröd bakat på vanlig jäst, vilket ger en långsammare blodsockerhöjning och längre mättnadskänsla. Det kan ju också vara bra. Längre hållbarhet, det lägre pH-värdet i, alltså syran i surdegen, fungerar som ett naturligt konserveringsmedel. Det hämmar alltså mögeltillväxt och andra mindre goda egenskaper som bröd kan ha. Det håller sig färskt längre, alltså helt enkelt. Och jäsningen utvecklar komplexa aromer och ger brödet en karaktäristisk seg, skorpa och luftigt inre. Nu har jag beskrivit det som är fördelarna med surdegsbröd. Så då kan vi väl övergå till handling och börja hantera brödet. Och det här kommer att bli en tuff historia, det säger jag direkt. Vi får helt enkelt försöka få till det här på något sätt. Ja, man får försöka göra så gott det går med den här lösa degen. Det blir inga perfekta runda bullar precis. Men jag tror inte magen har något emot att de är lite ojämna i formen. Jo, men det var första plåten det. Då ska den få stå och jäsa. Att det här är nog en av de besvärligare degarna jag har pysslat med. Men kan inte hjälpas, vi får löpa hela linan ut, som det heter. Nu gör jag lite mindre bröd här på sluttampen så att vi fyller plåten någorlunda. Så vad gör man nu när bröden är, eller degen är utbakad och man har fått en hel hop med mjöl kvar på arbetsbänken? Det här är ett grovmalt mjöl så det är inte så lätt att sikta det. Så en del får vi nog. Men åtminstone hälften kunde vi ta tillvara. Och det är ju bra. Som vi naturligtvis häller tillbaka i påsen. Så. Kommer väl till pass i nästa baktillfälle. Ja, men så där. Då blir det lite paus innan det är dags för gräddning. Jag återkommer när vi ska grädda brödet. De färdiggräddade bröderna brukar jag efterbehandla med lite en kombination. Jag har mörk sirap här. Jag tar lite mörk sirap. Så. Och sen blandar vi det med vatten på det gräddade brödet. Det blir bra. Det här hinner nu fördelas, alltså sirapen hinner liksom fördelas i vattnet medan brödet gräddas.
Ja, det är en stund kvar innan ugnen har kommit upp i full temperatur. Jag kan redan nu konstatera att bröden kommer inte att bli runda. De blir rektangulära. Och det har ju att göra med att degen var kanske i lösaste laget. Då har ugnen nått arbetstemperatur och det är dags att stoppa in plåt nummer 1. Långt ifrån runda kan jag säga. Det torde väl ta en 10 minuter, en kvart. Så är det här färdiggräddat. Vi har lite koll via klockan. Nu har det gått 15 minuter och jag tycker det ser ut som att den här första plåten är färdiggräddad. In med nästa. Så. Och lite efterbehandling av det gräddade brödet. Det känns fortfarande ganska löst. Det var det som jag sa, mörk sirap blandat med vatten. Får man en liten söt anstrykning på brödet också, vilket ju de flesta kan tycka är rätt gott. Och som den uppmärksamme tittaren ser så blev det minsann inga runda bröd. De blev i det närmaste rektangulära. Men det köper vi. Får de ligga på avsvalning här. Ja, den andra plåten har fått sina 10 minuter i närmast en kvart. Och de ser ut att vara klara. Ut med plåten i kylan. Så, då återstår det bästa, nämligen att äta upp bullarna. Och det brukar inte vara så svårt. En testmacka måste det bli. Ja, nu återstår bara att provsmaka baket. Så här bara noterat så ser det rätt bra ut. Men jag känner också att den blev på en lösare kant, så att säga. Nu gör ju inte det så mycket. Det är ju bara behagligt om det inte är för hårda bröd som bakas. Och som sagt, det här är ju då grovt rågmjöl, dinkel och lite rågflingor och rågkross. Ja, vi ska testa givetvis. En liten kaffetår till. Vilket bröd! Fantastiskt gott. Ja, men tänk att det kunde bli så pass bra. Ändå inträffade ju faktiskt en liten malör. Jag hade inte alls tänkt använda så här mycket russin i brödet. Nu blev det så ändå. Hela burken åkte i.
Och så här när man sitter vid kaffebordet och provsmakar, så tycker inte jag att det gör någonting. Nu vet jag att en del inte direkt uppskattar att man har russin i bröd. Och det går lika bra att vara utan. Men russin ger ju en lite mer särpräglad smak förstås. Men ja, det här manar ju förstås till efterföljd. Det här kommer vi att vara tvungna att göra fler gånger. Och du som tittar kanske blir lite inspirerad att göra ditt eget surdegsbröd. Och då kan jag säga, det tillhör inte livets svårare uppgifter. Verkligen inte. Utan det är en ganska enkel procedur. Låt det gå något tillfälle när det liksom inte riktigt blir som du har tänkt. Så strax så kommer det att bli helt perfekt, ska du se. Och som jag nämnde tidigare, surdegsbröd har flera goda egenskaper som gör att vi borde använda det och äta det oftare. Ja, men jag säger som jag alltid brukar säga. Tack för att du tittat. Och har du inte prenumererat så säger jag, please, gör det. Det uppskattas verkligen i arbetet med att göra YouTube-filmer. Ja, men vi ses snart på nästa video, som jag brukar säga. Hej hej. Sånt här gott bröd går ju aldrig att köpa.